Hej allesammans. Ja hörni, en tung tid ligger faktiskt bakom oss nu. Visserligen, mörker och kyla är vi väl vana vid. Men pandemin, ja den har lagt ett extra tungt täcke över våra sinnen det här året. Den har sannoliken satt sina spår. Död, sjukdom, isolering och oro. Så vi behöver verkligen muntras upp igen och försöka hitta tillbaka till ljuset, till hoppet om bättre tider. Och vet ni vad? Våren ger oss en fin ingång till det här. För äntligen är den här. Det nya livet som växer fram ur buskar och snår, i blomsterrabatter, i skogar och på äng. Över allt händer det saker när ljuset kommer tillbaka. När solens strålar lyser varmt och behagligt och regnet vattnar markerna. Mina vänner, det är vår! Tänk det nya livet som bryter igenom och påminner oss om att det finns hopp. Bara vi håller ut, för ljuset kommer tillbaka. Och det största, ja det som är kyrkans helt underbara hälsning till mänskligheten, är att den första, allra första påsken så krossade vår Herre Jesus Kristus dödens makt och segrade. Och till dig som nu lyssnar på detta vill vi framföra en riktigt varm och hoppfull hälsning. Och kan det göras bättre än att vi får avnjuta flera av våra underbara vårsånger. Så min vän, luta dig tillbaka och njut. För våren är här, ljusets, hoppets och uppståndelsens tid.
hoppas att ni nu fått lite vårkänsla när ni lyssnat på vårsångerna. Och vi önskar er en härlig vår och en skön sommar sen när den kommer. Thank you.